hej på er! Hallå, titta! Vi är tillbaka och pyramiden den är laddad med drömvinster till ett totalt värde av 1 000 000 kronor. Och jag har repeterat i månader för att kunna utbrista välkomna till premiären för den 9:e säsongen av Drömpyramiden med Postkodlotteriet. Ja, varje fredag och lördag får ett par möjligheten att komma hit och tävla. Och varje vecka överraskar vi de tävlande med nyheten om att just de får chansen att ge sig upp på pyramiden. Så här gick det till när vi stövlade in i vardagen hos Jan-Ove och Emma. Hallå, hallå! Jag befinner mig i soliga Norrköping där jag ska överraska Jan-Ove och Emma och berätta för dem att de ska få vara med och tävla i Drömpyramiden. Jan-Ove och Emma, de lever ett hektiskt familjeliv där projekt och utmaningar avlöser varandra. Men trots det finner de tiden till att hjälpa andra. Emma och Gio har ju en son som har Asperger. Och det har ju varit väldigt kämpigt under hans uppväxt. Det har tagit mycket kraft och energi. Ja, de förlorar ju ett barn som inte vuxit färdigt i magen eller så. Där främst jag tänker att Emma är så himla stark. För det är ju det värsta som kan hända. Jag vet inte om jag vill prata om det. Det känns så jobbigt. Även om det händer mycket i deras liv så har de ändå tid till även att öppna sitt hem för andra familjers barn. Och vi har i flera år varit stödfamilj och hjälpt barn som behöver extra stöd och behöver trygga vuxna att vara med. Jag är väldigt imponerad att de åtar sig ett sånt här uppdrag och klarar det när man har så mycket runt omkring sig som familj ändå. Och därför tycker jag att de förtjänar att vara med i Drömpyramiden. Jag tycker vi tassar iväg. Ja. Jag är helt nervös. Wow. Jag vet att ni firar lite födelsedag idag. Och då kommer jag med ännu mer att glädjas åt. Det är nämligen så att ni ska vara med och tävla i Drömpyramiden. Och de här är till er. Gud vad spännande. Det här känns ju jättekonstigt, pirrigt, spännande. Ja, det är helt mållös. Jag vet inte. Jag har sånt pirr i benen. Jag kan inte ha fötterna stilla. Stort, stort grattis och lycka till nu. Tack så mycket. I will be watching. Hej då. Välkomna in Jan-Ove och Emma. Med raska steg kliver ni in här. Välkomna. Tackar. Ja, gifta sedan 20 år tillbaka. Ja, i höst. Vad härligt, grattis. Tack. Ja. Är det så att ni är så enormt lika och att det är det som är anledningen till att det här äktenskapet är så lyckat? Nej. Det är inte det? Nej. Förklara. Ja, vi är nog ganska olika och kompletterar varandra ganska väl, tror jag. Är ni duktiga på frågesport? Vi hoppas det i alla fall. Vi upplever att vi kompletterar varandra ganska bra, för vi kan olika saker. Jättebra. Ja. Och familjen då, hur ser den ut? Vi har 3 barn och sen har vi en dotter som dog i magen. En liten Molly. Ja. Och 2 barnen är här idag och sen en som är hemma, en liten 4-åring. Så nu behöver ni egentligen en framgång här för att kunna förgylla tillvaron lite grann. Ja. Det vore kul att få göra det för barnen. Verkligen.